ramlar. Fy fan. Stämningen är spänd i norska Lillehammer. Det är första gången de tre unga svenskarna ser någon åka skeleton. Den gick snabbt. Snart skulle han själva puttas ut i banan. I över 100 km i timmen med huvudet före. Med förhoppningen att de ska vara svenska OS-hopp när de kommer ner. Om de kommer ner. Vi har satsat mot ungdoms-OS två omgångar, 2016 och 2020, så att vi kan ju verkligen ta fram duktiga åkare. Ja, Sverige har försökt förut, men talangerna som slutade sexa i ungdoms-OS gav sedan upp. Är det någon av er som ska ta från folk? Yes. Ja, vad bra! Allihopa! Ja. Välkomna! Nu är målet istället att hitta elitidrottare från andra grenar som snabbt kan läras om. Med senior-OS som det nya målet. Robert Klarqvist, för närvarande förbundskapten. Hjärtligt välkomna till Bosön och Svesportsförbundets uttagning till en helt ny skeletonsatsning. Genom en annons i sociala medier ringade förbundet in tre potentiella OS-hopp. Jag heter Irma Wallander. Jag är 17 år gammal och har bakgrund som truckgymnast. Komma över och jobba. Och vad vet du om skeleton? Absolut ingenting. Bra! Jag heter Mira Österlund, är 17 år gammal. Där är jag, bra! Min pappa hittade någon länk eller något till att satsa på det här. Lät kul. Jag såg på sociala medier att de skulle köra en sån här satsning och då tänkte jag det är för bra chans för att missa. Jag vet att det går fort och det är det som har lockat hit mig. Bra! Jag heter Anton Bergström, jag är 20 år gammal. Jag tävlar i motorsport. Främsta meriter skulle jag säga bli utsedd till årets ungdomsförare. Skeleton and track, skeleton and track. Start time 5:17. Det är i norska Lillehammer vi ska få svaret på om satsningen kommer flyga. Det är här i en sadistisk bana av is och betong trions mod ska testas. Så det här vi springer igång. Och sen tar det inte stopp förrän 1400 meter senare. För det finns ingen broms. Redan av att jag har gjort första åket så vet folk om det här är någonting för dem eller om det är någonting som man känner att nej, det här vill jag aldrig göra igen. Kom här, ska ni få se. Den här isknölen växer ut. Och så kommer ni med en jävligt skön fart så kommer ni in här och slår på den här knölen. Puff, säger det. Så är ni in på höger sida. Skit sen sexa. Då har vi problem. Redan vid bangenomgången började sakta gå upp för deltagarna vad de gett sig in på. För längs banan pekar Robert ut riskerna, hoten och de rena fällorna. Och så får jag upp, och så kommer jag ut som en raket ut i tian. Oj, vilken fart jag fick ut! Där hör vi ofta hjälmskrapningarna mot isen. Så, och så går man ut igen. Sen klättrar de upp! Och jag ljuger inte! De är här uppe! Då blir det inget bra. För här börjar kurvan ta slut. Så vad händer? Flipp. Jag kan inte ha ryggskydd i den här. Nej. Nej, det är inte så. Nej, jag tänker mer skador. Det känns läskigt men kul. Vill inte ramla. Ja, man blir lite skraj när man säger att man kan välta runt. Men det ska nog gå bra, det tror jag. Skeleton and track, skeleton and track. There's something on the track at corner 9. Vad är din uppgift här då? Pass på att ingen dör, eller? Nej, pass på att ingen kraschar. Clear the track for Johansson. Track is clear. Ja, snygg man är alltså.
Jag känner som en formskind lux. Och den där tänds grönt när vi får starta här. Ja. Next to start is Österlund curve 7. Please come to start when you are ready. Svenskarna ska starta från kurva 7 och först ut är gymnasten Mira Österlund. Det är första gången hon överhuvudtaget sätter sin fot i en skeletonbana. Nu inleder hon den historiska svenska OS-satsningen. Men om bara en knapp minut ska vi fråga oss om den redan är över. Är du redo? Då är jag redo. Servicebilen till starten kom. Robert är här. Vi är redo. Bara meddela när ni kör. Vi är redo. Vi kommer skicka sig iväg nu. Och så sjunker du ner på den och slappnar av. Ha det bra! Jag kan ta brädan. Jag mådde skit. Jag var ganska rädd efter första åket. Hur gick det? Alltså jag fattade aldrig vart jag var i banan. Det gick väldigt fort. Ja, det gjorde ont. Ja. Efter sitt livs första skeletonåk är Mira Österlund rejält omskakad. Hon nickar bara kort när Robert undrar om hon vill stå över nästa åk. Joakim? Ja, jag hör dig. Kan du gå in till målhuset och säga att Mira hoppar över det är åk nummer 2? Tungnes from junior start. Är det över nu? Är OS-drömmen redan död? Track is clear. Uppfattar du mig? Men så händer plötsligt något. Så vill jag typ testa igen vad som har gjort det. Kul kött. Andra åk. Ja. Hur är det? Ja. Kan det bli värre? Nej. Nej. Det jag hoppas att det kan. Nej, nej. Det kan nej, inte. Nej, men du vill fan också åka till. Det är fan kul. Alltså. Ja, jag vill också åka till. Jag vill grupptryck. Men det är verkligen ingen som behöver. Nej, men det är ju kul. Vi måste ja. Det var inte jättetaggad på att köra ett andra åk i början, men när man ser de andra åka, då vill man ju åka en gång till. Ja, vi är redo! Ja. Lycka till! Så slappnar vi av. Snyggt! Vilken skillnad! Vilket år! Jag är så glad att jag åkte den sista. Inte den, förlåt. Felar. Inte den. Ja, grymt, grymt. Och du också. Bra hjälp, Mia. Du, hon kom som ett pistolskott. Ja, jag har, Robert sa det. Han ja. Stod där uppe och bara, Mira, hon åker så grymt bra tid. Vid mål är ångesten utbytt mot eufori. Uppe vid start står Robert samtidigt kvar helt ovetandes om succén. För honom står OS-drömmen fortfarande och väger. Ända tills minibussen med åkarna kommer upp igen. Tja! Tja. Är de hela? Ja, de är hela. Alla kroppsdelar kvar. Ja. Hur vart det nu? Mycket bättre. Ja, vad bra! Jag blir så bra. Fan vad bra. Tack så mycket. Bra, Anton. Tack. Bra. Du kommer som ett alltså, vilket jävla pannben du har. Va? Jävla grym nu, Vera. Det var... Hur mycket ångest var det där uppe? Ganska mycket. Jag förstår det! Jag förstår det. Det åket kändes så mycket bättre än första åket. Då började jag typ älska sporten.
Ja, vad roligt. Den här armen funkar inte längre. Nej, det gör inte det. Vart är sämre? Och det är fler än bara Mira som blivit förälskad. Framför oss står nu tre blåslagna unga idrottare. Men det är inte bara färgen på deras kroppar som förändrats. Så har även deras idrottsdrömmar och deras mål. När man tänker på OS då, vad tänker man på då? OS-guld tänker jag på då. Men ambitionen är ju att satsa nu. Ja, det är ju kul. Jag älskar det. Det är ju långt fram i tiden, så att vi får väl se. Så är det. Man vill vinna. Ska jag göra någonting, då vill jag vinna.